Vi har fått äran att bygga en helt ny andunge i mahogny som ska bli som en liten möbel. Den byggs på mallar och det är ett mallstativ gjort i plywood. Vi har valt att arbeta i vår fräsmaskin, i vår fräsrobot som är en 5-axlig fräs. Det är en idé som Mats Blomberg, en tidigare medarbetare, har utvecklat länge. Ja, men nu är vi här på Saltsjöpir i Fisksätra, på väg in till Stockholms båtsnickeri där vi håller på att renovera träbåtar, men framförallt håller på med ett av kanske Sveriges enda nybyggen i trä. En andunge i mahogny där vi jobbar med fullängdsplank. Vi har en stock mahogny som är 10 meter lång och vi plockar där ut 7,5 meter långa bord. En andunge är ju en pojkbåt eller en campingbåt som man då kanske när den kom till på 60-talet mycket använde för weekendutflykter, campingutflykter. Man sov på durken med tält över. Idag används den helt rent som en dagseglare. Så att här ska vi in och kolla lite hur det ser ut. Fullt med bilar på parkeringen då, många som jobbar. Historien om andungen börjar redan 1932 på den lilla ön Börsholmen i Oslofjorden när några seglingsglada ungdomar bildade Blackstads Segleförening. En händelse som också skulle påverka hela den moderna segelsportens framväxande i Norge. Den då blott 11 år gamla Jan Mattis Mattisen blev snart en central och drivande gestalt. Till en början var den lilla klubben endast till för pojkarna i bygden. Men snart lyckades Jans syster Ninken luckra upp reglerna och så småningom blev det en klubb för alla. Mitt under brinnande världskrig växte klubben starkt och blev lite av en fristad för ungdomarna i trakten. Det seglades, hölls kurser och föredrag, spelades revyer och ibland visades en och annan insmugglad film. Den här andungen görs ju mycket i 3D-teknik. Men det innebär inte att man inte behöver de här traditionella verktygen som en planhyvel, snickarbänken. Utan här förbereder vi materialet som vi sedan lägger i den datastyrda fräsen. Så att, det är många stationer som man måste hamna på när det gäller framtagningen av träbitar till en båt. Från ax till limpa. Ja, men det är kul. Testa något nytt. Nu har vi stått och handhyvlat. Det har jag gjort de senaste 20 åren. Så det är kul att testa något nytt. Gamla försvinner inte för det. Får vi se. Nu är det dags att klyva den här ändan då. Andreas, vad vill du ha för mått när du klyver? Va? Vad vill du ha för mått på klyvningen? Nu ska vi klyva plankan med 13 mm innanför tandningen. Eftersom andungen har så mycket form längst bak så måste vi klyva i mitten och göra en lamellimning. Så Adam, kan vi göra som vanligt, du håller där fram. Och Niklas, du puttar på i mitten. Och jag är stor och stark och håller där bak. Tack! Nu är all maskintillverkning färdig på det här bordet. Nu är det bara lite putsning, lite slipning. Får att passa exakt. Så. Här gäller det bara att jämna till det. Vi får inte ta för mycket.
För då kommer det inte passa. Alltså, nu kanske det här bordet passar. Nu är det risk att det blir för litet. Och då kommer inte nästa bord passa. Ja, den här mahognystocken som vi bygger andungen nu i, det är en afrikansk mahognystock. Och den är faktiskt helt fantastisk. Vi har hittat den här i ett gammalt snickeri i Linköping. Den har legat där sedan 1960 ungefär. Då han som äger snickeriet, han är 85 år idag, tänkte att han skulle bygga en båt. Så han åkte ner till Oskarshamn, till sågverket där, till Bomans fanerfabrik heter det. De gjorde mycket faner också och lät såga upp den här stocken i de dimensioner som han ville bygga sin båt på. Vi är otroligt glada för det här, för det är svårt att få tag på det här fina fullängdsvirket. Det är mahogny från Afrika, inte en kvist. Vi kan få ut fulla bordläggningar. Den är jämn i färgen, den är skön att skrapa och den är bra att hyvla i. Det är inte helt lätt idag att få tag på det virket. Så att hitta en sån här, det är nästan som att hitta en skatt. Jag visste att den här stocken fanns sedan 2-3 år tillbaka nere i Linköping. Men har inte haft någon bra avsättning för den så att det har inte blivit något köp. Men nu när vi skulle bygga ett nybygge som vi är så stolta över så tänkte vi att här ska det vara bästa tänkbara kvalitet som också är sågat för länge sedan. Så det blir bra på alla sätt. Slipningen vi gör här nu, den är mer för att få till formen än att få till yta och finish. Så att jag slipar med ett 80-papper och jag slipar precis bara bort de här ojämnheterna. Sen kommer båten att bli slipad på insidan och lackad den 8-10 gånger så det kommer bli jättefin yta där. Det här är bara för att få formen på det hela. Här slipar vi för att få kurvan. All kurva är olika på båtens insida. Det är spanten sen som ska följa den här kupningen. Och den är olika överallt. Så här gäller det att ha med och inte förstöra det som roboten har gjort med den här skålningen. Och som sagt, idag jobbar vi 2 stycken. Det är fredag. Vi har lite bråttom. Vi vill hinna komma hem här på eftermiddagen. Så vi är 2 som kör. Så att vi ska hinna limma dit det här bordet idag. Föreningens medlemmar svetsades samman och klubbandan gav självförtroende så pass stort att de med Mattis i spetsen började skissa på en helt ny liten segelbåt, lämplig för kappsegling och campingliv. Båten skulle vara halvdäckad, en god seglare, sjöduglig, rymma 3 personer och kunna föra runt 13 kvadratmeter segel, samt inte minst till ett rimligt pris. Konstruktionsuppdraget gick till en annan yngling, den nybakade ingenjören och släktingen Torvald Gärdrum. Ritningar togs fram och första exemplaret stod klart redan 1945. Andungen nummer 1 fick namnet Bess och byggdes av Anker och Jensens båtvarv. Båten blev snabbt populär och är ännu idag en liten men livaktig klass. Det är så att man måste i princip sätta dit hela. Här ska det vara, tror jag. Där. Lite hitåt. Där ska det vara. Nu gör vi en torrmontering av bordet för att se att det stämmer. Det är första gången vi sätter dit den här plankan då. Hade man gjort det här traditionellt, vilket inte är fel heller, då hade man fått passa den här plankan i säkert 5 gånger innan den satt på plats. Nu kommer den oftast direkt utav sig själv. Det är en väldig utveckling faktiskt. Bladmått, det är någonting som man använder när man kontrollerar spelet i ett tändstift. Men vi båtbyggare använder det för att känna så att vi får bra passning. Det finns olika tjocklekar i ett sånt här bladmått. Vi använder nu 0,05 millimeter. Och då kan man se om det finns lite glipa här. Där har vi lite glipa. Då trycker vi på lite mer.
Man måste ha rätt vinkel på tvingen, annars går det inte. Sandhammare, kloss. Det kallas för driva ihop borden. Och helt plötsligt så kommer man inte in med bladmåttet någonstans. Ska vi limma dit det här bordet idag. Och då använder vi epoxy, 2-komponentslim. Vi väger alltid limmet så vi får rätt vikt. Blandar man i minst 2 minuter, röra noga. Och epoxy är ett förtjockningsmedel. Det innebär att först så stryker vi med förtunnat lim. Allting, och sen så blandar vi ett förtjockningsmedel som fyller ut i limfogen. Ska vi stryka det på alla ytorna här på båten. Först väter man en omgång för att man ska få vidhäftning. Låt kalla det för en primning. Det är väldigt viktigt att man gör det här. Andungen har ju så mycket form här bak så att här jobbar man med en lamellimning där man helt enkelt har sågat bordet mitt i tur och limmar ihop det på mitten med hjälp av epoxylimmet. Det gäller som alla andra ytor att väta på båda sidorna. Svårt här inne. Till Sverige kom båten på 50-talet. Mycket tack vare bröderna Per och Mats Seldén. Bröderna beställde ett 50-tal båtar av Skåléns varv i Säffle. Men många båtar byggdes även av Tore Larssons båtbyggeri i Kungsviken på Orust. Andungen har därför ett särskilt starkt fäste på västkusten. Här får vi i ett helt unikt bildmaterial följa med Andungeprofilen Göran Winberg och hans far Bertil som med dubbel 8-kamera fångat bygget av egna båten Andungen nummer 60 på Skåléns varv 1961 och hur Andungen seglades av entusiasterna från Långedrag på 60-talet. Men till slut har ett nybygge hittat till Stockholms båtsnickeri. Men det här är då mallen för de lamellivade spanten. Så den är CAD-utfräst efter datafilen. Så har jag fått modifiera lite för limningen. Sen är den här lamellimmad i 3 omgångar. Då blir det först så kör vi inringen. Tillverkade den här klumpen eller man ska säga. För att det ska vara så dött material som möjligt så att säga. Och sen kör vi ytterligare med den. Efter det så la vi det här i efterhärdning i värme. Liksom, bäddar in den i en påse och kör värme in i för att då så blir det mycket stadigare och stabilare form. Så fick det här där. Så när jag inte jobbar med det så sätter jag fast i mallen. Så ser det ut så här. Så. Så nu har vi gjort de här lamellimmade spanten i grovform. Nu ska vi ta och fräsa ut ytterformen, skränkningen mot bordläggningen. Så att då har vi den här mallen. Och så. Och då när man ska sätta fast den här så vanligtvis kan man ju spika. Men det här ska ju synas, då får vi dubbelhätta tejp. Så då måste man först ha tejp, släptejp, för annars förstår man mallen. Och så måste man ha dubbelhätta tejp.
Nu har vi tryckt på det här oförtjockade limmet. Jag har fått det här torka in i en halvtimme. Nu lägger vi på lite förtjockat lim. Det är cellulosafibrer som man har i limmet för att det ska bli förtjockat. Tunt. Vi har ju väldigt god passning här, så att det här är bara så att limmet ska inte tränga in i trät för mycket utan stanna kvar. Det är många vändor här nu. Plankorna är ju 7,5 meter långa ungefär. Om du lyfter där utan blir allt för kladdig, Niklas. 7,5 meter planka här. Det kan hålla och du går under. Nu är jag glad och nöjd och tackar dig, Niklas. Perfekt, kan hänga där. Har vi nollan där, perfekt. När det gäller virke till båtar så är det viktigt att det är bra kvalitet. Det är inte helt lätt förrän man börjar jobba i stocken och förstå hur kvaliteten är. Man får skrapa lite, man får hyvla lite. Det är lite fingertoppskänsla på det. Det går att väga mahogny och se vad väger den per liter, alltså vad har den för densitet. Där kan man få en viss uppfattning så man inte bygger en jättetung båt. Men man får inte bygga en jättelätt båt heller. Båten ska väga 650 kilo när den är färdig. Kvaliteten är viktig, för att har du dålig kvalitet på virket så är det lätt att du får mycket fuktinträngningar i virket och då får du frostsprängningar på vintern. Men det finns ingen riktig regelbok att gå efter, utan det är yrkeskunskapen. Man får känna sig för, man får lyssna runt lite och man får bestämma sig. Så.